trean har börjat. Trean vara oerhört snabb ut. Tar enkelt ledningen. På närmast fem, Mr. Troma Global Sex Rise. Sist iväg kom fyra, Honor Roll, sju, De Gurka. In på den bortre långsidan, då är det Sex Rise som utmanar stallkamraten Triamara och ser ut att få ta över, kommer inte riktigt ner till railen. Istället är det fem, Mr. Troma Global som sticker dit hovarna. Sex Rise, fem, Mr. Troma Global har tagit över från Triamara. Mycket väl med, där finns nummer ett City Bridge som femma, nummer två Amarillo Starlight. En bit ner sen till sjätte placerade, nummer fyra Honor Roll följer nummer sju De Gurka bakom där. Som avslutar fältet när de är inne i kurvan, 700 meter kvar till mål. Sex Rise, fem, Mr. Troma Global, de slåss slida vid sidan. Där invändigt finns fem, Mr. Troma Global, utvändigt Sex Rise. Bakom där nummer ett City Bridge, när nummer tre Amara inte följer. Upp på fjärde finns nummer fyra On Roll ut i spåren. Attack för nummer två Amarillo Starlight ihop med sju De Gurka. Men det är långt upp nu med 400 meter kvar till mål. I klar ledning nu in på upploppet fem, Mr. Troma Global som har gått undan. Sex Rise kan inte följa, ett City Bridge kan inte heller. Sju De Gurka går rätt så bra. Det gör också nummer två Amarillo Starlight. Men det är mindre än 150 kvar nu för nummer 5, Mr. Troma Global, som är fullkomligt överlägsen motståndet. 5, Mr. Troma Global, Tina Henriksson före 7, De Gurka, hårt om tredje. 5, Mr. Troma Global, Tina Henriksson. Caroline Malmborg,